Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Lucky Block Race på min kanal och Jinx också. Jag är så Hej Jinx. Trustworthy Lucky Block partner. Jajamän. Den här världen är helt flat, men det är så sjukt mycket Lucky Blocks så jag kan tänka mig att det kommer att lagga lite från stund till stund. Ja. Det får du vara värt. Det kommer vara lite FPS-drops, men så är det. Det var som på drakvärlden där sist gången. Det var också lite FPS-drops där. Ja, vid draken, ja. Det här är ett helt nytt Lucky Block. Eller inte helt nytt, men nytt för oss där i alla fall. Mm-hmm. Det heter Lucky Block Stairs. Alltså Staircase. Staircase. Mm. Principen är egentligen detsamma. Man ska ta sig här nerifrån och ända upp. Och den som kommer först upp, han är mästare helt enkelt. Han vinner. Ja, det finns en pressure plate längst upp. Ja, som man ska hoppa på. Ja, och då blir vi en Hulken. Nej, står inte winner utan det blir en Wainer. En Wiener. En Wienerschnitzel. Vem är det som... Ja, det här är precis samma regler som vanligt. Här i ligger det... man kan ta lite mat. Man kan ta ett stones. Vad är det gröna stones för? Det är... För att om på en Lucky Block med TNT så är det ju inte en TNT som kommer ut, utan det är ju miljarder TNT. Och då måste det. Vi ju kunna ta oss upp. Precis, så då har vi lite byggblock där. Jag tar med mig ett par mjölkisar där. Mjölken är till för mining fatigue. Köttet är till för att man inte ska dö. Ja. Och byggblocksen är till för att komma upp. I alla fall, nu kör vi gott folk. Jag tar... Vet du vad vi har? Regeln att vi behåller när vi dör? Nej. Ska vi ha den på, eller? Att vi behåller våra saker, ja. Ja. Jajamän, sätt på den. Ja, sen kommer jag ta den här brunsvarta plattan här, för att om det sprängs så ska jag kunna springa upp på den gröna och röda och hoppa över. Och så kommer Jinx ha den där beige-bärsa där borta. Den beige, den här. Game rule has been updated. Är du redo? Yeah. Jag är redo, så det bara smäller om du då. Jajamän, så då tar vi och sätter igång på nedräkning från 5 till 0, så kör vi. Och under tiden Jinx räknar ner här från 5 till 0 på tyska. Så glöm inte att lämna en fet tumme upp för Lucky Block och ett helt nytt race. Ja. Yeah. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Noll! Nej! Och jag får en charge creeper direkt. Det här är ju sanslöst. Ja, jag får bara en massa trevliga saker här. Ja, men den här, vi kan ju för tusen inte ha kvar den här, för den kommer ju smälla bort allting. Jajamän, du får lura bort den då. Du får köra... nej. Nej! Bort! Dö! Ja, är det här samma... Ja, det här är precis samma Lucky Block. Oj, kissemissa ramlade ner. Det här är samma Lucky Block. Nej! Hallå där. Fan hände där? Oh! Det bara försvann en stor... Det bara försvann en... Försvann? Det bara försvann en stor chunk från min karta. Nej. Jo, det är sant. Eller ja, från min Lucky Block. Det skulle säkert spånats ut någonting där. Och så bara, nej. Här vill jag inte vara med. Fan. Oj, ja. En beacon. Oj. Vi tar en beacon. Ja. Jag orkar inte. Eller... Hur går det för? Nej, crapperoni. Jo, Wishing Wells! Jag såg att man måste ta dem. Måste man ta dem? Jajamän. Man måste dessvärre ta dem. Då gör vi det. Då kanske i myntet... Shit, jag kommer inte förbi här ju. Det gör ingenting. Jag har en jättefin sak till dig här. Jag sticker. Jag har en jättefin sak till dig här. Här. Nej, du! Du slänger inte någonting på mig. Ditt arsel. Det var en evil potion. Just det, man får faktiskt... ingenting. Eller? Man får vara lite elak mot varandra. Det får man faktiskt. Åh, jädrans vad jag snurrar. I all vänlighet. Oj, nu kan jag dricka mjölk. Varför dricker jag inte mjölk för? Ja, varför gör jag inte det, ja? Nej! Evil creeper! Okej. Snap. Ja, du. Som ni ser så har vi en death counter på sidan också. Ja, just det. Men det står att du har inte dött någon gång. Det stämmer inte. Jo, jag har inte dött den. Har du inte det? Nej. Kan du ha? Flaskhals. Sen är ju den här kartan, eller vad är den? Typ 250 block högt, eller? Ja, vi ska ena upp. Nej. Oh, jag vill ha den där egentligen. Jag vill ha den. Jag vill ha den där. Jag vill ha den där. Jag vill ha... Och vi har ju en charge creeper där med. Och jag ska ju ha den. Vart är du? Så, jag är här. Vart är du? Jag är under alltid. Åh, häxjävel. Ditt lilla Wow! Vilken jäkla träff! Wow!
för den träffen. Wow, du måste se från min vinkel här sen. Alltså, sjukt. Oh, Hables, Hables. Fan. Hallå där. Går ju bara och dör här. Oj, ska vi se här. Ett himskigt mjauande var där också. Alla undrar varför jag dödade alla mina villagers för. Ja, det kan man faktiskt undra. Oh, jädrans, vad är det med det svärdet? Jag vet inte. Han bara flög iväg. Jajamän. Bort med den här skiten nu. Oj. Vad hände nu då? Jag fick en sån lucky well. Vad fan, jag öppnade en lucky well. Det kom ingenting i den. Mycket märkligt. Ja, det kom ingenting nu heller. Det kommer ingenting i din Lucky Well heller. Nej. Men jag tror att det är så att de här Lucky Wellsen och den där andra, den där stora Lucky Blocket som man kan få ibland. Ja. Att de inte riktigt... Vad fan är det där? Jaha. Ja, det är ingenting. Jag tror inte att de funkar riktigt. Nej, ni vattnet ditt pitt arsle. Vad? Vad fan? Vad är det du säger, människa? Jag tror inte att Lucky Wellsen funkar här uppe. Ja, det gör ingenting för de är bara till besvär ändå. Ja, det är de. Vad är det där för någonting? Kaka! Jag säger ju ingenting. Jag fick en kaka! En kaka? Är du där uppe ditt? Det gamla fältruck. Jag måste bara slänga lite saker här nu. Jag vet att folk får panik när jag börjar mitt rensa inventory här. Men jag har så sju... Åh! Nu fick du TNT! Helsikes! Sviskon, ja. Jajamän. Här är en massa fiskar. De matar vi så. Så, ja, jag vet. Jag måste faktiskt få rensa lite i mitt inventory. Jag får ju panik på det här. Det går ju inte. Hopp. Nej! Nej! Flytta på dig! Det var en... Åh, en baby Chris Whippet. Jajamän. Vad fan var det där? Ja. Har du pilar, eller? Ja. Det har du, ja. Så, kan jag få en eller? Nej. Dammit. Fan, träffar jag härifrån? Här har du pilar. Fitt arsel. Nej, men spöra utsidan igen. Det går inte. Åh, så roligt! Jag slänger ner en pil åt det här för dig, så plupp! Va? Nej! Nej! Åh, så fick jag ett sånt här. Stupid block! Stupido! Du kan inte kasta någonting nu. Vad fan, sluta hoppa! Nej. Men gammal... Amazon! Vad är det för någonting? Släng. Woho! Emos axe fick jag. Jajamän. Han är lite emo. Emo. Nej! Jag måste bort med den här. Bort! Nej! Ja, du fick också spåna utanför. Det fick jag med faktiskt. Ja. I min gamla Amazon. Lucky Co. Har du en sån eller? Jag vet inte. En Lucky Co. En Lucky Co. Co. Oh. Nej! Ofta du överlevde! Åh, nej! Du hade vattnet där! Jajamän. En annan använder ju njurarna, vet du. Njuren. Åh, shit. Vad tycker vi inte om? Den där ska vi ta. Bort med den där. Den där. Du, det är en magmakub där nere. Ja, jag var jag som råkade få han dödade mig nästan förut. Han ropar på dig. Det gjorde han, ja. Ja. Det tycker vi inte om. Oh, det är massor med bucket jag missade. Sådär kanske. Usch, vad mycket skit det är här nu. Oh, den här måste vi ta. Yeho! Diamonds, ja. Du, jag skulle behöva lite kläder. Diamonds are forever. Och ännu mer diamonds. Är forever. Oh. Kanske jag inte skulle wasta den. Det var fruktansvärt dumt. Nej! Har du en lucky bow eller? Nej! Vilket skott!
Vad fan var det du sköt? Var det någon TNT-shits eller? Jajamän, jag har en lucky bow. Mm-hmm. Det har du, ja. Det har... Oh, no, no! Nej! Ja, han dödade han. Det gjorde du, ja. Mm-hmm. Skulle aldrig gett dig de där pilarna. Jag fick nya pilar. Det gjorde jag. Åh, han går ju nu med den här jävlen. Nej. Du missade, eller? Yes. Yes. Nej! Men du, men vadå den där lucky blowen? Vad gör den? Vilken då? Jag fick ju vatten från din lucky blow där. Mm, jag skjuter iväg olika lucky pilar, vet du. Det är inte så trevligt. Det är jättetrevligt. Med tanke på att... med tanke på att jag fick en TNT förut. Mhm. Oh, en lucky bow till. Nej, sluta nu! Borta är skiten! Och så har jag ingen mer. Oh, ingen mer. Ja, yes. Jag är här. Lucky potion, plus 100. Nej! Vad ska vi dricka? Nej! Fan, ska jag vinna det här nu då? Du. Ja. Du. Ja! Var är du någonstans? Nej, det säger jag inte. Du får inte bygga över till mig! Du får inte bygga över till mig! Det där är en fusk! Slängde du den på min lille? Du slängde den på mini Chris Whippet! Trodde du att det var jag? Åh nej, vilken fail! Vad fan är det här nu då? Vad har du gjort här nu då? Massa lava. Yeah, jag fick kakor! Kakor! Oh, jag fick det här precis. Tycker du om? Ja. Kakor tycker du om? Jag gillar kakor. Jaså? Mm-hmm. Skit i det. Och... ja. Oh, hur långt upp är vi då? Jag vet faktiskt inte. På tok för... oh, en baby jinx! En Damon jinx! Eller vad sa du? Oh. En Damon Salvatore! Oh, hopp! Oh, nej, vad är det för skit? Ge mig något användbart. Du lägger en massa lucky blocks i de här. Ibland får jag kister som det ligger lucky blocks i. Fick du det? Eller alltså, får du det? Ja, alltså i kisterna ligger lucky blocks. Men man vill ju inte sätta ut de lucky blocks. Man är ju inte dum i huvudet liksom. Nej, precis. Ja, men har man haft tur och fått lucky block? Vad är det här för skit? Nej. Ge den där, den vill jag. Nej. Nej! Explosioner kors och tvärs, vad är det här? Varför funkar inte denna för? Det vet... nej! Ja, den funkar. Vilket jävla skrik. jag är ingen sån ju. Nej. Jag så... där var det. Slusk. Kommer jag gå ner här igen? Men Whippy, du går åt fel håll! Ja, det kan du... jävlar, vad springer! Nej, jag är helt säker på att jag hade diamanter här någonstans i kistan, men... jag måste ha varit längre ner. Jag orkar inte gå längre ner för att hämta dem faktiskt. Hopp! Jag puttar ner dig istället. Inte dytta här! Så! Nej, du ska dö! Jajamän. Jag sa till häxan. Och jag hittade Nemos! Eller vad heter... oh, nej. Nemo... oh. Jag tror inte att den funkar, Lucky Block. Inte. Och hopp. Nej, den funkar faktiskt inte. Oh. Lucky Koi. Fan, vad var det för någonting? Vilken? Lucky Koi stod det. Lucky Koi. Fick en sån då. Jag fick ingen coin. Vad är min coin? Ja, vad fan, vad är det för något bra med den där skiten? Det var inget bra. Men det är min coin. Jag vill ha en pil. Nej, nu fick jag ju sån här! Nej, jag kastade ut min coin. Det funkar inte! Ja, den funkar ju inte ändå. Jag får ta den här inne. Nej, den funkar faktiskt inte. Oh. Hur fan kommer jag upp här nu då? Hur fan kommer jag upp här nu då? Vad är du då? Nej! Den tog precis bort halva... hur ska jag göra det här nu då? Jag ser inte var du är någonstans. Så här kanske. Ja, men jag är uppe i en stor lucky block. Jaha, där inne. Alltså, den funkar ju inte. Vilken? Den stora lackblocken. Nej, jag säger ju det! Jag kom ju in i den. Men det gjorde du. Det gjorde jag, ja. Uh-huh. Ja, det gjorde jag faktiskt. Så. Så. Men det vill inte funka. Nu fick jag XP här. Tycker vi om.
helt onödigt. Kan inte använda det till något så. Nej! Ah! Flytta på er! Hjälp, vad jag dör här! Nej, men vet du vad? Nej. Vad? Vad så? Softis, vad jinx? Jag har ju varit på fel sida. Helvete! Vad då på fel sida? Ja, fel lane. Ah, men du är så bedrövlig. Fan, kan du ta fel lane hela tiden? Ja, jag vet inte. Du! Ja. Natt, dag. Ja, det är jag som gjorde det på dig då. Men. Vart kom allt det här vattnet ifrån nu då? Det... Men låt mig gå! Låt mig gå. Så mycket skit jag har. Och nu kommer jag få upp dem igen. Åh. Oh. Är du inte där, nej? Nej, jag... Hur många har jag kvar? Jag är ju... 46 pilar. Oh, den där behöver jag. Shit, alltså vad mycket vatten. Det var, hur kom all... Det var du som drog hit vattnet. Ja. Ja. Lucky blocks. Så ja. Bort så med vattnet så. Nu försvinner det där nere också. Underbart. Ja. Underbart är kort. Det mesta regnar bort. Nej, men hur gör jag egentligen? Varför bygger jag så konstigt för? Jag kommer ju aldrig... Varför pratar du så konstigt för? Varför pratar du så konstigt för? Det är så. För att jag ska kunna hitta dig. Ja. Oh, nej. Nej, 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 nej. Jag tänkte bry alla mobsen här uppe. Ska vi köra en slash butcher eller? Va? Ska vi köra en slash butcher? Funkar det då? Nej, men när man går in i... man går in i game modet och skriver... Ja, det kan vi göra. Peace, eller difficulty 0. Mm, jag ska bara dö här först. Jag dödde. Jag kan fixa, så kan du få tid på det och komma upp. För jag är sån gemytlig. Game mode 1. Du är det, va? Difficulty... difficulty 0. Difficulty 1. Game mode 0. Så, kör vi igen. Kör vi nu. Ja, förutom att jag inte satte... Time set 0. Nej, kunde inte göra. Jag sätter time set 0 här så att man ser. Det går ju inte. Trött jag blir. Funkar inte time set? Nej, det får vara mört här. Det får vara natta. Mört. Mört. Det får vara mört. Det får vara. Det får vara abborre. Abborre. Nu du då. Det jävla när man kommer så här högt upp. Så vill man ju inte kläcka de här jäkla... Vad var du för pilbåge då? Du är en unbreaky... Nej, men hur ska jag ta mig förbi här nu? En infinity, den vill jag ha. Det vill du, ja. Nej, men ge mig lite pil... Ge mig... Oj, där kom får. Nej! Oh! Jag får ju så här lite riktigt roliga saker, men... Det var en pilbåge till. Vad är du för någonting då? Lucky bow! Nej. Jo, das. Det fick du, ja. Yes, das. Nu funkar ju inte de här wishing wellsarna ändå här. Det tycker du, ja. Vi kan dra i allt skit vi inte vill ha här. Hopp. Tar vi dig, för dig vill vi ha. Lucky block vill vi inte ha. Nej, usch. Så bort den skiten. Jag dör. Det gör du helt rätt. Det är faktiskt... vad mycket kister det får! Killer Bunny! Flytta på dig! Äckel! Hur högt upp är vi nu egentligen? Fan, vad de hoppar runt och har så här de Killer Bunnysarna alltså. Ja, då... Yes. Wow, den där tar tid. Den skulle... Jag vet... Ja, men vad... Varför... Hur rätt jag blir på de här... De här wishing wellsarna som ändå inte funkar. Nej. Jaha. De är bara jobbiga ju. Det är dagens sanning. Där var det ingenting i. Nice, och den var det en massa vatten i, det tycker vi var. Men kan jag bara få lite enderpärl eller någonting? Det kan du få. Men det får du inte, jag har fått det. Nej, fått... Där håller jag på. Fan. Börja inte. Oops. Oops. Kom de till dig? Vilka då? Pilarna som jag sköt. Nej då. Inte? No. Slask. Så det... Här uppe.
Och jag har ju kommit till en bra bit nu. Jajamän. Det har du gjort. Jajamän, det har du gjort. Och hopp. Oh, du, ditt arseltratt. Jajamän. Åh, oh, nej, illa ovan! Vad är detta? Oh, jävlar, det håller på. Du får skylla dig själv. Du får skylla dig själv, Jinx. Det var du som började. Vad fick du? Din pappa stackar ut dig. Vad fick du för någonting? Var det en lava jag kastade på dig? Nej, du sköt någonting på mig så jag ramlade ner. Och då ramlade jag ner i samma hål som jag dog i förra gången. Och då fastnade i lavan. Yes! Nu ska vi se här. Ifall det är... Var är du någonstans? Åh, jäklar! Och det här är anledningen till att vi har två stycken banor bredvid varandra. Så vi kan hoppa upp på den ena banan och fortsätta. Dödde du? Grejen är att vi får ju hoppa över på de banorna bredvid vi har bara för att kunna ta oss över ifall det skulle bli en extremt stor explosions, ett hål från en explosion som det var i det här fallet. Det var typ 10 block högt. Oh, du. Käring. Du kan vara du. Du kan vara jag. Ja, nu okay. ser jag yeah. dig. Vad fan hände med enderpearlen där? Jag vet inte. Nej! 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 Oh nej. Den missade... Nu körde jag en kill command där. Det var någon som skrev det. Ni kan köra kill command ifall ni ville. Jag miss... Ja, slash kill. Jag missade med enderpearlen. Då dödde man ju allihopa. Nej. Jo. Nej, slash kill så är det bara du som dör. Är det? Ja, du dog väl inte nu. Jag körde ingen slash kill nu. Okej. Okay. Right. Jag kastade en enderpearl för att komma upp. Yeah. Ja. Problemet var att den träffade inte ett block där uppe utan den fortsatte ner. så att det gick inte så bra, nej. Oh. Hopp. Börja inte nu! Där jag... Och du, ditt träffar jag dig också? Ah, ja då. Okej, nu slutar vi skjuta på varandra då. Annars kommer vi ingenstans. Bara för denna gången då. Bara för detta racet så säger vi nu får du ha slutdödat med på varandra. Okej. Nu är det först inte toppen som gäller. Är det det? Jajamän. Nu har vi dödat varandra tillräckligt många gånger. Jag fann 10 kills på den där banan. Fan, är det? Wow, oh, my lord. Shit. Ja, vad är det mitt barn? Ja. Yes. Vad är det mitt barn? Oh, se, har vi något? Oh, du, det är en jädra bit på då. Jag vet! Men du håller på att döda mig hela tiden. Kommer ju ingen vart där. Sorry. Och sen hoppar jag ner och kastar... Nej. Vad är det den du kom i, den där stora lavapölen där? Ja. Där kom jag. Och jag kommer dö nu! Yes. Vatten! Jag såg dig! Vadå vatten? Det är bara att dra en snabb slash kill så att du kan börja om på nytt från början. Ja, det är det va? Jajamän. Det gör du va? Vad ska du med vatten till? Nej, det var vatten där så jag kunde ramla. Jaha, du tänkte så att du skulle få färre kills jag i kill. Jag tänkte så, ja. Ingen razon. Vad är det för skit? Jag vill ha något trevligt. Jag har inte fått ett enda lucky... Jag har fått en lucky... Nej, Eros Axe. Det är inte ens en lucky block axe liksom. Det, vänta du, där var en lucky block. Var det? If you like potatoes. Vänta nu, det var ett lucky block som var under wishing wellen. Under wishing? Ja, men det är ju det den är. Aha, okej. Okay. Det är det den är. Nice. Ja, det är ju command block eller fan heter det. Ja, en pressure plate. Pressure plate. Falas kals. Du. Nej! Du. Oh, du, jag såg dig. Det har varit sån här natt igen. Game mode 1. Nej, men så fort jag får lucky blocks armor och verktyg, då ramlar de. Nice. Nej! Oj, vänta nu. Zombien är snäll. Den stora zombien är snäll, va? Nej! Nu ramlar den ner igen! Nej, en till! Så fort jag får lucky blocks
Det går ingen bra då. Armor. Vad är det här för någonting? Och det är såna här Lucky Potion minus 100. Uh-oh. Lucky Potion minus 100 var såna som du kastade på mig. Ja, oh. Nej. Kolla på det här då. Lucky Sword. Oh. Jag klarade mig! Det gjorde jag. Ska man använda ska man använda Lucky Swordsen för att slå? Tror du man får extra lycka då? Det får man nog. Här är en Lucky Sword till. Nu har jag två, en redan. Nej. Nej men flaskhals. Oh, jag trodde jag ramlade ner. Jag trodde jag ramlade ner. Det som är bra med det här stora Lucky Blocket är att han tar bort ett par av Lucky Blocks. Ja, det är skönt. Så man slipper bry sig om dem. Kom igen då. Slå sönder skitsen. Så. Vilken tid det tar. Den insta dödade dig du. Ja, det. Insta dödade dig du. Jo. Kan jag få komma ut härifrån nej, nu? Det hade varit ofantligt trevligt. Och så har jag ingen pickaxe heller. Har jag någon pickaxe? Nej. Har jag någon pickaxe? Nej. Har jag någon pickaxe? Det har jag faktiskt inte. Och så hoppar jag ner mitt arseltratt. Det bara börja om. Jag är, du har 11 death. Nu, jag har 10. Ja, du dör snart. Det gör jag. Ja. Det var en lucky blow. Det var en till bow. Var det? Ja, Lucky Villager. Hej på dig, lille vän. Ja, kan jag sluta hoppa jag där? Jag har 3 diamanter ändå, så att jag kan inte köpa någonting! Nej! Nej, men vad fan, det är ju jättelångt kvar, känns det som i alla fall. Ja, vilken nivå är vi på? Vi är på... Oh, är det drak? Jag är på 63 nu. 64. Nej, men snälla! Vad många creepers jag ska spåna fram. Såna här... Charged! Ja, de är inte nice då. Church creeper. Ja. Vad sa du? Hur många nivåer var det? Nej! Det är du. Nej, jag överlevde! Hur lyckades jag med det? Jag vet inte. Jag lyckades ju överleva TNT-explosionen innan ju. Jag lyckades överleva den snära... Vad heter det? Sån här som flyger från himlen. Anvil, inte gäst. Anvil. Men snälla. Släpp förbi mig, son. Släpp förbi mig, min son. Jäkla i min... Rotta. Fick vi gå upp på andra sidan och klättra upp över, eller? Ifall det har blivit en stor explosion, ja. Ja. Vilken fin potion. Jag fick Eros potion. De har döpt om Lucky Block potion till Eros. Har de det? Ja, det verkar så. Mm. Yes. Det här är ju mindre bra, känner jag. Eftersom att... men jag har ju inga block ju. Nu ska vi se här. Har jag något svärd jag kan slå? Det har jag ju. Jag måste slå bort den skiten. Så jag vill ju inte bli av med den här potionen som jag har här. Jag vill inte bli av med den här. Överlever jag det här fallet? Nej. Nej, det gjorde jag inte. Vad fan, då kunde jag kört slash kill ju. Jag hade ju Eros potion. Jag fick ju värsta bra grejen där. Och nu ska vi göra så här. Värsta kysta grejen. Vi tar en till sån här. Bort med den skiten där. Drakeket slänger ut. Jag är på nivå 170. Vi är snart framme. Sluta nu. Ofta! Jag var ju över dig! Kan du gå och vinna detta nu bara för att jag får en sån här äcklig grej i slutet här? Ja. Och sen har jag ingen enderpearl så jag kan inte komma snabbt fram. Åh, så störande. Höjd igen! Jo, igen. Massa saker så att så att jag snabbt kan komma fram. Jag inte för att jag snabbare kommer fram. Men det är ett himla hoppande måste jag ju säga. Ajvan. Kill. Ja! Fan vad nära jag tog det. Och så måste man ta sig upp igen. Jag vet, det är helt... Det är så jobbigt. Det är... Vad fan händer här? Det är så stora avstånd. Ja. Vad sa du? 200... 55.
Det är ändan upp till längst upp i helt park. Crazy. Jajamän, nu är jag faktiskt framme där jag... Där jag... Oh, höll på att ramla ner. Där jag dog. Eller ramlade ner i det här äckliga, äckliga lavablocket här nedanför. Nu är... Oh, det är så nära nu, Jinx! Är det det? Om jag inte dör nu, på något konstigt... På något konstigt sätt här. Ja. Av en creeper till exempel! Och nu ser jag dig! Jag ser dig, Jinx! Det gör du, va? Jajamän! Jag ser målet också! Och där kom någonting som sprängdes! Ja. Och de här jäkla blommorna jag hatar... Nej! Ägg! Ägg! Oh, jag klarade... Jag klarade den! Very, very nice. Jag klarade den, villain. Det gjorde du, ja. Jajamän. Det tycker jag inte är trevligt, faktiskt. Like a boss. Like a boss. Den där då. Bort med den här skiten nu. Åh, nu är jag sån där... Oh, yeah! Ja, en till explosion! Vad är det här? Ja, oh, yeah. Och jag har inga såna helskotta. Det har du inte med. Vad ska jag göra då? Så. Nu ser inte jag dig, men jag ser målet. Det gör du, ja. Ja, det gör jag faktiskt. Och jag måste ha såna här. Jag vågar inte gå för fort fram heller, vet du. Jag vågar inte gå för fort fram heller. Åh, där kommer wishing well. Nej, men kan jag få blocken? Tack! Äntligen jag fick jag några sådana där. Ja, så här ju. In case of... Scabs. Och där kommer tenten igen. Bra. Så. Ja! Du dogade! Jag har två block kvar här, Jinx, nu. Jag har två block kvar. Nej, det har jag inte. Jag har mer. Usch, jag trodde jag hade bara två block kvar. En till. Nej. Kanske du undrar vad jag sysslar med här. Ja, det förklarar för mig. Men vad fan? Hur ska jag... Ska du bli en liten... Jag har liksom ingen pickaxe. Jo, det har jag ju! Jag fick lava av mig. Men, ska jag... Nej! Nej. Kom igen då, whip it. Nej. Dö. Det hänger in här under ju. Vadå? Ja, men det är från vill, det är från Det tar vi så polisen. Dö din jävel. Kolla här, jag har bara två block. Åh, jäklar vad man hoppar. Vad var det för någonting? Det var en unlucky potion. Och wishing well, som inte funkar ändå. Vi kan... Alltså, vad hände med lagget? Vilket lagg? Jag fick jättesuperduper lagg. Jag tar och dricker mjölk så kanske jag blir av med lagget. Yeah. Ja, det blev jag faktiskt. Är det? Du kanske fick någon slowness eller någonting? Den där wishing well funkar inte. Men jag är i mål! Nej, du... Jag är i mål! Tja-la-la-la-la! I am diviner! Just det här är ett block också. De här, eftersom wishing wellsarna inte funkar så kan vi inte riktigt räkna med de där lucky blocksen helt enkelt. Nej. jag dog längst upp. Gjorde du det? Ja, men, fast jag fick vinnaren! Jag är vinnaren! Tumme upp för Whippet Winner! Det står inte i min chat. Ja, fast det står här i min chat så här. Your wish came true. A player is diviner! Nej. Det står det faktiskt. Men du, Jinx. Yes. Det var en trevlig fight. Jag vann dessvärre den idag. Ja. Jajamän. Nästa gång. Vinner jag. Får vi se hur det blir nästa gång. Gott folk! Ja. Glöm nu inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kolla in Jinx kanal. Länk finns i beskrivningen. Oh yes! Så ses vi om bara några dagar i ett helt nytt Lucky Block Race. För jag antar att folk vill se mer sånt. Det. Ha det gott! Hej då! Ja, det gjorde jag bra. Jajamän.